Det här var första gången de gick så här långt. Och fan vad nice det var att få bestämma. Okej, en sista inställning, sen kommer vi köra. Så. Då kör vi. Alltså det här kan fan inte vara på riktigt, det kan inte vara på riktigt. Men alltså är du dum i huvudet? Det är klart det är på riktigt. Jävla mongo. Ingen gör för fan. Alltså på riktigt, alltså grabbar om någon när vi får stå nu, alltså nej, då drar jag. Alltså ska du säga, det kan vara idiot. Fan köpte ni, ska vi fan är det med det? Fast det här, alltså vi tar något annat. William, eller A, lillskurken som alla kallade honom, var 10 år första gången han såg porr. Den gången var det Fabian som hade lurat honom att söka på nätet och se vad det var som hände. Nu var det liksom ingen stor grej längre.